Barnvaktsstuga 323 Stenkumla. Ja, den här kunde jag ju liksom bara inte gå förbi när jag nu var där på plats. Här kände jag att den här måste jag bara dokumentera med min kamera. Så här kommer ett litet collage med bilder på den. Barnvakterna och deras små stugor var ju en viktig och väsentlig del av järnvägen fram till för ungefär ett halvsekel sedan. Barnvakterna ansvarade ju för att se till att banan var i gott skick och gjorde väl också en del små reparationer när så behövdes. Och även barnvakternas hustrun var ju engagerade i arbetet. För när man inte hade automatiserade järnvägsövergångar så var det ju grindar som man skulle sätta för när tåget var analkande. Och det var det ju ofta hon som fick sköta. Dagens etappmål var i Hallsberg. Här hann vi inte riktigt med utan tåget hade redan hunnit ankomma och dras undan till något undanskymt barngårdsområde. Så vi fick nöja oss med att ta några bilder på det vackra gamla stationshuset här.